Yo! What's up? Vi pausar och tar en stund och kollar på mina örhängen. Det finns ingen som kan förklara hur glad jag är att jag har fått ett par nya. Tack vare Johanna, världens fantastiskaste människa. Hon skrev ett mail till mig och skrev att hon hade ett par hemma som hon inte använde, som jag kunde få av henne. Och my life is complete again. Nej, men när jag fick dem med posten, jag höll på att bara grina för att... Okej, inte grina, grina på riktigt. Men jag tycker om de här örhängena så jävla mycket. Jag hade glömt bort hur fina jag faktiskt tyckte att de är. Så att I'm so happy att jag har fått dem. Och tack så jättemycket Hanna om du tittar på det här. I love you with all my heart. Det känns hur fantastiskt som helst. Så att de här ska inte låna ut till någon. Ingen alls. Inte, och framförallt inte opolitliga kompisar. Nej, men KB och Lia, stay the fuck away from my earrings. Nej, men jag är jätteglad att jag har fått ett par. Och jag har sett att det är fler som har skrivit att ni har dem. Men I got them now. Så att det är bra att veta ifall jag ska slarva bort dem här också. Men jag är jätteglad. Och jag är jätteförkyld. That's why I sound different. Jag vaknade i morse och... ja, jag hade jätteont i halsen framförallt. Och jag tappar nästan alltid rösten när jag blir förkyld. So that's what I've done. Och idag tänker jag inte göra någon haul eller någon sminkrelaterad video. Jag vill bara göra en video och prata med er. Så this is just a talking video. So grab your snacks and your drink. Iste eller Red Bull. Pick your choice. Jag tänker ta lite Red Bull because I'm tired. I'm not really tired though. Men jag är lite seg i kroppen. För att jag är sjuk. So sorry. Och jag vet inte varför jag började göra så här. Jag gör så jättemånga videos och it looks stupid. Men ja, ursäkta om jag låter lite sjuk i den här videon. Det är ju sagt att jag är sjuk. Och jag vill börja med att säga, jag pratar i 2 minuter. Gott nytt år och hoppas att alla är nöjda över det året som har varit och ser fram emot det året som kommer. Det året som precis har börjat. Jag är jättetacksam för det som har varit, det som är och det som kommer att komma. Jag tror att 2014 kommer bli ett jättebra år som jag känner. Alltså jag vaknade på nyårsdagen och jag vaknade med ett leende på läpparna och kände bara shit. Jag är väldigt så här, jag är inte för den här trenden. Nytt år, nytt jag. Jag är ganska nöjd med mig själv som det är. Jag känner bara att jag ser fram emot nya saker som kommer att hända. Jag kommer inte göra någon drastisk förändring i mitt liv just idag. Jag kommer inte börja träna som en galning. Jag har inget sånt nyårslöfte att jag ska gå ner en massa i vikt. Att jag ska börja leva något hälsosamt liv eller så. Jag har inga sådana nyårslöften, utan jag har mer... ett nyårslöfte att, lite samma som jag hade förra året, att ta varje chans och möjlighet. Säger man möjlighet? Varje tillfälle i akt att göra livet till ett bra liv. Nej, men alltså, hur fan ska man formulera det här? Att ta varje chans, ta varje tillfälle i akt att göra någonting roligt och göra något bra. Och, sounds ridiculous, men mitt mål är bara att ha ett bra år och vara glad och leva lyckligt. Jag är en positiv människa och jag tror på positiva saker. Så att det är mitt nyårslöfte att ta varje tillfälle i akt att göra saker som är kul. Och glädja andra och glädja en själv. Ja, det är väl det. That's my New Year's resolution. Jag ser fram emot det nya året och jag kommer göra det bästa av det. 2013 är bland de bästa åren. På länge faktiskt. Jag tyckte att 2013 har varit ett svinbra år. Det har hänt väldigt mycket roliga saker och... ja, framförallt jag har gjort roliga saker. Så att jag tycker att jag är jättenöjd med året som har varit. Och jag hoppas att det är en trend som fortsätter i mitt liv. Att jag fortsätter den resan och gör roliga saker. Det bästa med 2013 måste jag ändå säga var Rhodos. Att jag åkte. Både personlighetsmässigt att jag utvecklades av resan. Och sen också att jag träffade fantastiska människor. Vänskapsmässigt så... oh my god, det finns inte ord för hur glad och tacksam jag är över dem jag har träffat i just Rhodos. Så tack Rhodos för det. Jag har redan saker som jag ser fram emot gentemot 2014. Jag ska åka ner till Jönköping den 25 januari. Så att I'm super excited. Om ni bor i Jönköping, you might see me. Jag vet inte riktigt exakt vars vi ska vara än. Jag vet att vi ska gå ut, så att if we're partying, you might see me. Men jag ska åka ner och fira Sofia som fyller 22.
Jag har aldrig varit i Jönköping så att I'm super excited to go. Det känns bara svia saknar Sofia och Tonja hur mycket som helst. Det ska bli jättekul att träffa dem. Sen vet jag att det kommer komma andra människor från min Rådos-cirkel som kommer vara där. Så att det ser jag också jättemycket fram emot. Och sen så har jag också planerat att åka in åka in i fängelse. Nej. Oh my god. Sometimes I'm just retarded, I'm sorry. Jag och Elina har planer på att åka ner till Stockholm i slutet på februari. Så att jag hoppas att det också blir av. Because that would be super fun. Så att jag ser fram emot 2014 helt enkelt. That's what I wanted to say. Jag säger hej då till 2013 med glädje och ett leende på läpparna. Och välkomna 2014 med ett ännu större leende och ännu mer kärlek. För jag tror att det kommer bli ett ännu bättre år. Jag känner att jag ville göra en pratvideo och önskar er ett gott nytt år. Och hoppas att ni har haft en fantastisk nyår. Och att ni är taggade och exalterade för det nya året. 'Cause I am, obviously. Och sen så vill jag också påpeka att min kamera, jag vet inte om ni har märkt att den har blivit lite sämre kvalitet på mina videos på senaste. Och framförallt att jag inte har lagt upp lika mycket bilder. För er som kollar på min blogg, det är för att min kamera har börjat svika mig. Den har tappat fokus helt enkelt. Så att jag måste skicka in min kamera. Och jag skickar in den på reparation. Jag vet inte om det är dags för mig att köpa en ny kamera eller om det bara är någonting som går att reparera. Så under en period så kommer jag vara kameralös. Jag har ingen backup-kamera, vilket är lite synd. Men det kommer resultera i att jag inte kommer kunna lägga upp videos. Jag har ju min mobil, visst, jag kan lägga upp bilder. Men kameran på min mobil, min mobil är också på väg att checka ut. Den är 2 år gammal, så att jag måste köpa en ny. Kanske får gå och göra det nu bara för att ha bara för att kunna filma. Men så att ni vet att framöver jag kommer filma ändå så att jag har material på datorn. Så att jag kommer kunna lägga upp videos. Men det kommer kanske bli en video i veckan då. Det kommer inte bli så att jag kommer kunna lägga ut den här videon hela tiden. Så att det vill jag också säga i den här videon. Sen har jag en sak till som jag vill ta upp som är lite mer på den seriösa sidan. Eller det är seriöst. När jag fick höra det, jag blev chockad, besviken, arg. Jag har fått veta att mina familjemedlemmar har fått samtal av er, blir det ju, folk som läser min blogg, som bland annat har ljugit och sagt att ni känner mig och att ni vill ha mitt telefonnummer, folk som har ringt och lagt på. Och ja, det spelar egentligen ingen roll vad som har sagts eller vad som har gjorts, men de i min familj har sagt till mig, Antonija, folk ringer oss och säger att de läser din blogg och vill prata med dig och vill ha ditt telefonnummer. Sånt, ja. Det gör mig, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara för er att det här inte är okej. Jag har redan gjort en video tidigare bakåt i tiden där jag har sagt att det absolut inte är okej att ringa mig. Jag tycker att det här är en jättesvår grej att ta upp för jag tycker det är svårt att säga det på ett snyggt sätt så att det inte låter fel. Men min mobil är min privata telefon, det är inte ett sätt för er att nå. Det finns så många sätt för er att ta kontakt med mig om ni vill prata med mig. Jag tycker att jag är väldigt out there och väldigt tillgänglig för er. Ni får följa mig på Instagram, ni får lägga till mig som vän på Facebook där ni kan skriva till mig. Jag svarar inte alltid så här på Facebook, det är inte alltid jag kan svara på Facebook. Facebook för mig är mer privat också, men jag svarar i mån av tid i mån av tid helt enkelt. Och jag funderar på att göra en officiell Facebook för er för att min privata Facebook bara blir lite packed med folk som inte är mina privata vänner, så att det är någonting jag funderar på att göra. Sen har jag min bloggmail, jag har YouTube där ni kan kommentera, jag har min blogg och jag tycker att det räcker. Jag tycker inte att ni ska behöva ringa mig. Jag förstår att man kanske visst vill ha lite mer direkt respons, men nej, det är inte, och det är framförallt inte okej att ni ringer mina familjemedlemmar. Nu har jag tagit bort mitt nummer från hitta.se och Eniro och sökmotorer, vilket jag tycker är ganska tråkigt att jag ska behöva göra, för att nu kan inte folk söka upp mig om det är folk som faktiskt behöver få tag i mitt telefonnummer. Men det är någonting jag har behövt göra och jag tycker att det är jättetrist att det här ska gå ut över min familj. Så jag tycker absolut inte att det är okej någonstans. Och jag vet, det här är ju som sagt, ta inte åt er ni som inte vet vad det här handlar om eller som, ni som inte har någonting med det här att göra. Så att det kanske handlar om 5 personer och 7000 som tittar, så de flesta ska inte ta åt sig av det här. Och jag vill bara få det sagt så att ni som har gjort det här eller som vet mer att ni har gjort det, det är inte okej. Sluta nu, sluta igår. Det här är inte okej. Jag vet inte hur jag ska hantera det. Jag tycker absolut inte att det är okej. Det är inte okej någonstans, så att gör inte om det. För att det är sånt här som gör mig
Det här är skittråkigt. Det här är skittråkigt message to send out. Alltså jag tycker att det är skittrist att jag ska behöva sitta och vara negativ och besviken mot så många människor som det inte rör. Det rör, ja, som sagt, det kanske rör en person. Det kanske är en person som har gjort det flera gånger. Och sen måste så många sitta och lyssna på min negativitet. Jag tycker inte att det är okej. Men jag var tvungen att säga det, så att jag hoppas att ni har förståelse att jag faktiskt tar upp det. Now with that being said, jag ska under 2014 ganska snart göra en livestream. Så att ni får prata med mig live. Jag tänkte att kanske jag ska göra det i veckan om ni skulle vara intresserade av det. Kanske på torsdag. Om ni är intresserade. Och då är det bara att checka in på min... Ska vi inte spika det? Torsdag klockan... Tor, har jag några planer på torsdag? Nej. Torsdag klockan 6. Så att då kanske de flesta har hunnit hem från skolan och jobbet och så vidare. Så jag kommer i alla fall ha en livestream på torsdag klockan 18. Vad är det för datum på torsdag? Jag kan kolla. Torsdag den 9 januari. Då kör vi en livestream på min blogg. Så antipunkblogg.se. Kommer det ligga i ett inlägg, en livestream, klick, och så kör vi. Jag tror inte att jag kommer göra via YouTube, för jag har hört via många att det är ganska struligt via YouTube, så jag kommer nog göra via Bamboozer, som jag har gjort det förut. Så att det är via min webcam, då kan man skriva till mig så svarar jag direkt. Så att, jag vet att det är jättemånga som har gjort beauty favorites, sminkfavoriter under från 2013. Jag kommer inte göra en sån, jag kommer göra en två bästa. Jag har fått tips av en läsare att hon ville se två bästa mascaror, två bästa paletter, två bästa... Så att jag kommer göra det. Det blir väl, jag har aldrig gjort någon liknande video, så det kommer väl bli från alla tidigare år. Mina nuvarande favoriter, gånger två, i olika kategorier. Jag har gjort primer, concealer, foundation, ögonskuggor. Jag tänkte att jag skulle köra från bas till... Vad säger man? Bas till the end. Det är allt man kan använda i sminkväg. Favoriter tänkte jag göra, så att... Yes, det tänkte jag också försöka få upp i veckan om jag hinner. Sen tänkte jag också att vi ska köra igång en frågestund. Inte nu, men inom kort. Det här blir för mycket ensamma video annars. Jag tänkte att jag skulle dra igång en frågestund, kanske i veckan. Så att jag vet att det är många som har efterfrågat en frågestund via YouTube. Så att jag kommer göra det den här gången. Att ni går in och skriver frågor på YouTube. Jag kommer även ta med frågor som kommer ställas på bloggen. Men tidigare så har jag velat att man skriver alla frågor på min blogg. Så nu kommer jag inte göra så, utan ni kommer få skriva vad som ni vill. Lots of talking. Men jag vill också påpeka det att jag tycker faktiskt att det är jättekul att bara göra videos och prata med er. Så att jag tror att jag ska börja göra lite mer sådana videos. Trots att min kanal handlar väldigt mycket om skönhet och smink. Jag tycker sånt är fruktansvärt kul. Men jag vill inte tappa den här genren att det fortfarande är en personlig blogg. För jag vill inte att det bara ska handla om smink och skönhet. Utan jag vill fortfarande att bloggen ska ha en personlig touch. Att den inte ska bara vara smink och skönhet. För det finns så pass många som inte är intresserade av det whatsoever. So... Yes, with that being said, that was it. Det var allt jag ville säga. So, if you have questions, hold on. Jag kommer göra en frågestund, kanske imorgon eller på... Varför dag idag? Måndag. Kanske idag eller på tisdag. So, stay tuned for that och stay tuned for videos to come. That's it. I hope you like this video. And until I make another video, you guys take care. Peace out.